händer så mycket, man måste hänga med. Alltså, nu kommunicerar vi med datorer och så kan man kommunicera på vanligt sätt också med jag. Och jag har ingenting emot att kommunicera med datorn. Jag tycker det är ett fantastiskt redskap. Jag har väldigt svårt att acceptera att datorn ska prata med mig. Så att jag sätter mig framför den så rycker upp en fyrkantig liten Messerschmitt där. Det verkar som du har skrivit ett brev i nöjet. Vi pratar inte så hemma med varandra till vardags. Älskling, är du klar på toan snart? Ja, nej, avbryt. Kommer det ifrån? Alltså, vi accepterar saker i datorernas värld som vi aldrig skulle acceptera i verkligheten. Jag satt i 5 timmar för ett tag sedan för att komma åt min mail. Den hade hängt sig som vi kan göra. Efter 5 timmar tänkte jag, vad är detta? Det skulle aldrig hända i verkligheten att jag ägnade 5 timmar åt att hämta posten. Alltså, jag har brevlådan ute på tomten när jag bor i villa. Ska jag gå ut på morgonen då? Han hette sig. Jag går tillbaka till dörren och startar om. Nej, man kan ju ingenting av det här heller, så man får ringa upp en kompis med en sån här brevlåda där. Ja, du har se över dina drivrutiner. Du kan prova att installera om lådan. Jag vill stanna hamnarna och flytta. Bygga en ny låda. Och så får man sina brev, men man kan inte läsa dem på posten och översätta dem till ett annat språk. För man blir desperat och slänger hela brevlådan i soptunnan. Dagen efter ringer på ytterdörren, där står soptunnan och frågar, är du säker på att du ska lämna din soptunnan? Ja, det är klart.